Var det tryffelolja? Nej, det är vitlöksolja. Det passar ju inte till min limekola. Måste vi hitta någon annan olja? Ja, vi håller på att göra ett litet matlagningsprogram. Eller, ja, jag och Marie Sandholt, vi julestökar kan man säga. Ja, vi gör lite kola med en touch av vitlök. Ja, eller inte. Det luktar inte så gott faktiskt. Det blir inget bra julgodis. Det är inte så lätt att göra matprogram som man kan tro. Vad blir det mer? Det blir äppelmartini. Och sen så blir det en passionsfrukt-cheesecake. Och vad blir det mer? Marie, hjälp mig. Har du sagt cola? Något med väg. Rumpy. Bounty Road. Bumpy Bounty Road. Väldigt gott. Julgodis. Jag tror inte vi fick bort den här vitlöksolja. Alltså det luktar så mycket vitlök alltså. Måste nog ha lite diskmedel. Det här ser man ju inte riktigt i tvn sen. Utan, nu diskar vi ur. Gör de ju rätt som de säger i militären. Japp. Yep.